Kör. Live för rapporterar från Sjöbo lokal-tv. Vi befinner oss i Malmö stad just nu. Vi ska fråga lite folk vad de tycker om julen och sådär för att få in lite pengar. Hur går det? Fast nu är det folk där. Ni frågar då. Kom. Kom nu. Nej. Inte? Nej. Säkert? Ja. Ska jag fråga? Ja, kom du. Hej, ursäkta. Skulle du kunna fråga, svara på frågor om julen? Vi gör ett arbete här för Sjöbo lokal-tv. Bara korta frågor. Vad tycker du om julen då? Jag tycker om julen? Yeah. Jag tycker julen är härlig. Tycker du julen är mysig? Ja. Vad gör du på julafton? Julafton, då har vi familjen med, på mat och ja. Vad har vi för senap? Hemmarulla senap. Oh, vad gott. Yeah. Ja. Brukar du köpa paket och sånt till familj och släktingar och sånt, eller ni har inga paket alls? Jo då, vi har paket. Hej, det är maken som sitter bredvid. Det är maken, ja. Hej, maken. Hallå då. Är det barnbarnet? Jo, hej. Ja, sjuka. Ja, men då vill jag tacka så mycket. Ni får en trevlig jul. Ja. Hej. Hallå, kom för mig. Ursäkta, damer. Kan vi ställa några frågor om julen? Korta frågor. Ellers tack. Ikke svenska, nej. Nej. Okay. Ah. Tack ändå. Vi frågar dem. Hur ser det? Kan ni svenska? Men de kan. Ja, okej. Tack. Du kan inte dig förstå. Vi har några korta frågor om julen. Kan vi fråga er dig? Vi jobbar för Sjöbo lokal-tv. Bara tre korta frågor. Jag lovar, det blir ingenting händer. Ni får max 4 tittare. Inte? Ja, vad fan. Ja, ni får en god jul. Ja, hej. Det är någon jävla turistgrej här från Afrika. Jag ska ställa några frågor. Hej. Hello. What do you think of the Christmas? Du ser lite stel ut. Fryser du eller? Hello. Hej. Ja, skit i det. Hello. Inne på centralen, Malmö stad. Så ni fastar lite. Kom här, frågar vi. Ursäkta, inte? Nej, tyvärr inte. Nej, jag hade bara ett par frågor annars. Ja, mot polisen, sa man det. Nej, jag själv bor... Ensam bor jag för själv, förstås. Så här för dig själv, spela för dig själv. Några melodier jag vill spela, ja. Men, kan vi fråga några frågor om julen? Vi jobbar för en tidning. Vad du tycker om julen? Bara på korta frågor. Mm. Men skolan mycket kostar. ABF, jag har varit ABF. ABF, 50 kronor. Timme, bara höra musik. Jag vill inte höra, jag vill spela. Jag förstår. Men man ska inte, vi har aldrig tagit lektioner. Vi har aldrig gått till någon och frågat, utan vi har lärt oss hemma. Internet. En man lämnade information i stadsbiblioteket. Men när jag ringer till honom, jag vill träffa och fråga, han upptaget. Och varför lämnade information? Vem kan segla för utan vind? Vem kan ro utan oror? Vem kan skiljas från världens kyl utan att fälla tår? Bra! Hey, hey. Alltså det är applåd. Ja. Jag vet inte, ska du bara ha gitarren också? Det är Bob Dylan. Och jag kan spela, jag kan sjunga, men på ryska. Okej, sjung på ryska. Är du från Ryssland? Är det Binyushka? Ah. Förstå? Binyushka. Sjung Binyushka. Lite tänka Är det någon känns låt där då? Väter tihoj pesnejo, nad rekoj plivjot. Дели ми зарница ми светиц ја заво. Иде то поеска тиција, точка ми агња,
Det och på drabin och skoj, parnis dot med jag. Fan vad bra! Ja, det är skitbra! Nu ser du bra gitarr också. Hjälp mig, jag ska betala, hjälp mig. Ni unga, jag gammal man, hjälp. Till exempel, det finns taps.com. Men jag kan inte på internet, jag vill... Jag vet, det är svårt. Förstå, taps.com. Ja, kukulivet. På internet. Ja, jag fattar, jag vet vad det är. Om bra går hjälp, jag ska betala, jag vill inte gratis. Nej. Jag vill inte gratis. Nej, det är lurt. Hur länge har du haft ditt skägg? Hur länge har du haft ditt skägg? Hur länge i Sverige? Ja. 24 år. 24 år, ja. Trivs du? Ja, jag kommer från Serbien, Jugoslavien. Mm. Varför snimmar, vad är det? Vi gör musikprogram. Ja, musik. Ja. Mm. Men det är synd att du inte kan spela gitarr. Kan du spela? Ja, fortsätt. Nej, men kunna sjunga och spela samtidigt. Kan man lite här, grabb. Ja, men vi får gå vidare. Men, vänta, spelar du flöjt? Eller vilket instrument? Jag spelar flöjt. Ja, sån flöjt. Ja, precis. Ja. Kan du det? Ja, fan. Nej, bara så. Ja. Och försöka spela dragspel. Ah. Jag har två stycken dragspel. Spelar du fickpingis? Men problem skiter lärare. Ja, det är svårt. Var är musikhögskolan? Var någonstans? Komvux. Musikhögskolan. Jaha, du går dit. Var? Mot kyrkogården, bakom biblioteket, så är det en liten byggnad. Den är inte stor. Så står det, lär dig spela musik. På en skylt. Det kostar, jag vet inte hur mycket är det, 250-300 kronor. För ett år? Ja, det är 16 eller 17 kurser. Och jag vill spela Ramona. Med Bob Dylan. Som är tyst i det svett. Det här, det var en annan Ramona. Ramona, så gammal. 50 år gammal, ja. 50 år. Men de kan nog på musikhögskolan. De kan allt. De låtarna. Vi kan inte de låtarna. Vi kan bara ny musik. Ny musik. Lyssnandet på Bruce Springsteen. Bruce Springsteen. Bob Dylan. Jag förstår inte. Bob Dylan, artist. Ja, Bob Dylan. Ja. Nej, jag är gammal man. Jag har bara lite några populär melodier. Jag är inte rock, inte pop. Bara några. Bara lite, ja. Några gammal. Populära. Förstå. Lasse Stefans. Ja. Och jag har mycket fin spela Danny. Danny, mycket spel. Ja, Danny. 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 Men kan du ingen... Inte kallt. Titta. Du fryser, men... En stick, två stick, tredje stick. Kallt. Men ditt skägg är varmt. Du, vi har så mycket skägg. Ja, jag vill till. jag protesterar med skägg. Mot politikerna, mot ekonomi, mot kriget i Libyen, mot USA, mot Israel. McDonald's också. Ja. McDonald's också. Mot din hygien. Jag protesterar, jag är mycket onöjd. Därför jag vill spela. Och glöm på politiken, glöm på politikerna. Men det är bara ett försök. Spela. Vad jag försöker, men det går inte. Köp en jeansväst och gå ut. Ja, ut och sätt dig på torget. På torget, bra. Tack snälla. Nej, men det är bra. Tack så mycket. Snälla.